Mediestödet ska villkoras med värderingskrav och offentlighetsprincipen ska kringskäras. Detta enligt nya förslag som just nu hastigt behandlas. Kvalitetssäkrar detta medborgarnas informationstillgång eller öppnar det för godtycklig styrning av vilken information som ska tillåtas? Meningarna går isär som meningarna i ett censurerat dokument. Classified. Very hush-hush. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Förra veckan aviserade Myndigheten för press, radio och TV omfattande förändringar av mediestödsförordningen, vilket är det regelverk som styr utbetalningen av ekonomiskt stöd till nyhetsmedier. Samtidigt har regeringen återkommit med ett nytt förslag på begränsningar av offentlighetsprincipen efter att deras förra försök från 2018 misslyckades. Hur påverkar de framlagda förslagen yttrandefriheten? Varför återkommer man så ihärdigt med förslag av just denna typ? Och vad blir egentligen konsekvenserna av att viktiga yttrandefrihetsregler styrs genom godtyckliga bedömningar? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Jag har garanterat inget mediestöd och jag skulle inte ta emot det om de så försökte trycka det ner i halsen på mig heller. Därför litar jag istället på att du som gillar mina filmer frivilligt stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Det är endast tack vare ert generösa stöd som jag kan fortsätta att göra aktuella videokrönikor varenda vecka, så ett stort tack till de av er som bidrar. Är du ny här på kanalen så kan du med fördel prenumerera genom att trycka på knappen här nedanför, se till att klicka på den där horribla klockikonen och se framförallt till att prenumerera på mitt nyhetsbrev som finns länkat i videons beskrivning. Så missar du garanterat inte när jag släpper nya oberoende filmer, vilket jag gör varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om kommunikation, kapital och kontroll. Häng med! Den ansedde schweiziske universitetsprofessorn Konrad Gessner varnar för att den moderna människan överbelastas av information och att det blir allt svårare att skilja kvalitativ kunskap ifrån skadliga lögner. Att Gessner står helt utanför både sociala medier och övrig modern kommunikation beror dock inte på att han är konservativ, utan på att han dog 1565. Varningarna som Gessner framförde rörande falska nyheter och behovet av att reglera vilka budskap som borde tillåtas nå fram till folket formulerades i hans bok Bibliotheca Universalis från 1545. Ambitionen att reglera vilken kunskap människor bör ta till sig har genom historien alltid motiverats med åsikten att samhället måste beskyddas från fördärvlig, omoralisk och förledande information. I 1900-talets början ansågs till exempel radiosändningar förleda ungdomen bort från böcker och bildning. Grammofonskivan sades sönderslita människans uppmärksamhet från dygdiga vardagsgöromål till högtalarens frestelser, och TV-apparaten påstods förstöra familjegemenskapen och vulgarisera kulturen. I slutet av 1980-talet bekämpade svenska politiker ihärdigt först videobandspelaren, sedan kabel-tv, parabolantenner och slutligen hemdatorn. Våld och sex i barnens dataspel. Alla under godtyckliga föreställningar om att samhället måste skyddas från farliga intryck och upplevelser. Så sent som 2005 rapporterade den amerikanska nyhetsorganisationen CNN att e-post sänkte folks IQ mer än cannabis. Vilket alla som försökt skicka e-mail när de varit riktigt stenade i och för sig nog kan skriva under på, även om detta sannolikt inte var vad CNN hade i åtanke. Ett par år senare meddelade den brittiska tidningen med det teknologiskt framåtlutade namnet The Telegraph att sociala medier som MySpace gjorde det omöjligt för ungdomar att ha riktiga förhållanden. Annat var det på deras tid när hugande unga turturduvor skickade relationsbyggande kärleksbetygelser till varandra i morsekod.
Det är idag lätt att vifta bort allt detta som komiskt daterad moralpanik, men när det begav sig motiverades regleringsivern på exakt samma sätt som idag. Samhället står inför unika hot, och de som inte håller med om att kraftfulla åtgärder krävs misstänkliggörs och utmålas som fördärvliga mörkermän. This could be a threat to national security. En konservativ abbot lär på 1500-talet ha hälsat tryckpressens uppfinnare Johannes Gutenberg att massproduktion av böcker vore som att sätta tända ljus i händerna på spädbarn. År 2019 uttryckte den svenska dagstidningen Dagens Nyheter samma tankegång, fast med orden “YouTube är en rutschkana till extremism”. För där de historiska försöken att begränsa yttrandefrihet och informationsfrihet kläds i sin egen tids semantiska skrud i form av frestelser, omoral och hot mot familjens sammanhållning, använder man idag begrepp som falska nyheter, bristande värdegrund och hot mot demokratin för att beskriva samma sak. Men kampen är ständigt densamma. Bör kommunikationen vara fri? Eller bör kommunikationen regleras? Det digitala medielandskapets framväxt håller på att i grunden omstöpa hela den etablerade kommunikationsordningen, och som konsekvens haglar just nu kraven på lagstiftning, reglering och kontroll tätare än någonsin. De sociala medierna utsätts för både formella och informella påtryckningar för att gallra ut oönskat innehåll. EU har antagit ett drakoniskt nytt upphovsrättsdirektiv syftande till att stötta 1900-talets medieorganisationer genom angrepp på internets grundläggande funktionssätt. You'll be surfing over 100 sites in seconds. Och de etablerade tidningarna ges stöd som på allt mer utstuderade sätt manipulerar mediemarknaden och försvårar konkurrens från oönskade aktörer. Förra veckan aviserade Myndigheten för press, radio och TV omfattande förändringar av mediestödsförordningen, vilket alltså är det regelverk som styr utbetalningen av ekonomiskt stöd till nyhetsmedier. Mediestöd, eller som det fram till 2019 brukade kallas pressstöd, sägs befrämja mångfald och konkurrens på mediemarknaden, men utgör i realiteten ett politiskt motiverat försvar för vissa typer av åsikter. No, just agree with me. När de socialdemokratiska bruksortstidningarna under 1950- och 60-talet drabbades av ekonomiska problem till följd av urbanisering och teknisk utveckling började man först att dela ut ett distributionsstöd och sedan även ett direkt driftstöd för att säkra den partiallierade opinionsbildningen i landet. I takt med att allt fler av även de borgerliga partiernas tidningar behövde uppbära stöd för att överleva kunde man med politisk majoritet återkommande höja bidragen till de tidningar som, formellt oberoende, bedrev opinionsbildning för de politiska partierna. År 1975 uppgick pressstödet i form av drifts- och distributionsstöd till 125 miljoner kronor, för att vid mitten av 1980-talet ha ökat till drygt 425 miljoner kronor. Under 2019 beviljade mediestödsnämnden tidningarna totalt 650 miljoner kronor i stöd, och med den höjning på ytterligare 200 miljoner kronor som beslutades i april 2020 närmar sig nu det totala årliga stödet till olönsamma tidningar 1 miljard kronor årligen. Detta extremt kostsamma försvar av de olika partiernas ideologiskt affilierade tidningar motiveras som ett försvar av den fria pressen. Men är verkligen medier som finansieras av staten fria? Redan 2016 försökte regeringen genomdriva omfattande förändringar av mediestödsförordningen då man försökte villkora mediestödet mot krav på värderingsmässiga ställningstaganden rörande alla människors lika värde och inre mångfald. Detta kan tyckas vara en liten eftergift, men är på ett principiellt plan en enorm förändring eftersom det innebär att den politiska makten då öppet börjar ställa värderingsmässiga krav på de tidningar man stöttar.
Förslaget väckte rättmätigen stor vrede och medieutredningen sågades av en i stort sett enig bransch. Gota Media menade att förslaget innebar en godtycklig, värderingsmässig skönhetsbedömning. Mittmedia betraktade förslaget som oförenligt med vidsträckt yttrande- och tryckfrihet. Och justitiekanslern ansåg att förslaget utgjorde en risk för att rådande politik blir avgörande för vad som anses vara en demokratisk värdegrund. Detta massiva motstånd gjorde att förslagen aldrig genomfördes. De nu aviserade förändringarna av mediestödsförordningen är om möjligt ändå mer omfattande än förslaget från 2016 och ska dessutom genomdrivas med expressfart så att de börjar gälla redan den 15 april i år. De nya förändringarna innebär bland annat att man tolkar det otydliga kravet på hög kvalitet som ansvarstagande nyhetsförmedling, vilket i sin tur innebär ett krav på att avstå från publiceringar som vilseleder kring etablerad vetenskap och kunskap. Vi vill ha så tydliga riktlinjer som möjligt och vi har inte fått tydligare än så här. Och då måste vi tolka ut dem så att nämnden kan göra sina urval och tidningarna förstår vad är det som gäller. Precis som medieutredningen från 2016 öppnar denna otydliga formulering för subjektiva tolkningar och godtycke. För både hög kvalitet, ansvarstagande och vilseledande kan uppfattas väldigt olika av olika personer. Den givna tolkningen är naturligtvis att man hoppas kunna förhindra åsikter som utmanar den medialt dominerande bilden av klimatfrågor. How dare you! Men vetenskap är inte en konsensusdisciplin och mängder av mycket svåra gränsdragningsproblem uppstår. Hur skulle exempelvis kravet om att inte vilseleda kring etablerad vetenskap och kunskap drabba lokaltidningen Sydsvenskan? Om de, som i april förra året, skrev att coronaviruset kanske inte var dödligare än en vanlig influensa? Hur skulle kvällstidningen Expressen drabbats av vetenskapskravet som vid flera tillfällen gett utrymme åt den färgstarka hobbyepidemiologen Agnes Wolds tantgissningar om hur man bör bete sig i en pandemi? Och bör man ur detta perspektiv betrakta Dagens Nyheters ogranskade återgivning av kommunen Sandvikens glädjekalkyl rörande migrationens lönsamhet som avsiktligt vilseledande, som oansvarig eller som låg kvalitet? Jag lutar åt samtliga, men som sagt, de nya kraven öppnar för godtyckliga tolkningar. You know, that's just like your opinion, man. Det djupt kollektivistiska svenska samhället är däremot generellt benäget att avfärda risken för maktmissbruk som paranoid alarmism eftersom man är så kulturellt övertygad om statens välvillighet och förmåga att genom neutrala nämnder objektivt korrigera obalanser i varje hörn av samhället. Men konsekvensen av att tillåta branschrepresenterande nämnder förfoga över stora mängder skattemedel blir inte att man skyddar branschen från staten, utan att branschen blir till en del av staten. Och detta kallas korporativism. Det korporativistiska samhället tillsätter utvalda individer för att ta ansvar för olika branschers funktionssätt och produktion, där nationens intressen anses kunna förvaltas genom statligt överinseende. Korporationernas beslutsfattare tillsätts inte genom allmänna val utan genom statligt godkända intresseorganisationer och särintressen, vilket gör dem i grunden oförenliga med den representativa demokratin. Korporativismens tillkortakommanden går att härleda till dess egen rot. En organisation som tillsätts på nepotistisk grund kommer i allt högre grad att präglas av korruption och inåtblickande, med framväxten av slutna kotterier där privilegier utdelas i enlighet med interna lojaliteter, snarare än på meritokratisk och demokratisk grund. Ett konkret exempel på dessa olämpliga drivkrafter är hur journalisten Britt Stakston
under 2019 och 2020 både satt i mediestödsnämnden och samtidigt satt som styrelseordförande i ett av de bolag som tilldelades mediestöd, något jag själv uppmärksammade redan i maj förra året. Stakston klargjorde tidigare i år sin syn på pressens roll med orden “alla röster förtjänar inte att komma till tals i medierna”. En röst som däremot förtjänar att höras är uppenbarligen Stakstons egen. Mediestödsnämnden tilldelade nämligen 2019 hennes eget bolag Blankspot 358 400 kronor i innovationsstöd. Parallellt med denna olämpliga dubbelroll förordar Stakson journalistiskt strategisk tystnad gentemot oönskade åsikter och opinionsbildar för lagstiftning mot alternativmedier. Oaktat vilka behjärtansvärda ideal man än må säga sig företräda är det därför angeläget att analysera konsekvenserna av denna medieordning på ett principiellt plan. Att från statligt håll göra ingrepp i miljardklassen på en relativt liten och känslig marknad som mediebranschen gör det mycket svårt för aktörer som nekar stöd att hävda sig konkurrensmässigt. Vi stoppar ju inga tidningar från att ge sig ut. Däremot diskuterar vi stödet som vi alla ska ge till dessa tidningar. Att sedan uppställa en serie mycket svårtolkade krav rörande ansvarstagande, vetenskaplig integritet och inre mångfald öppnar dessutom möjligheter för godtycklig politisk styrning av vem som ska tilldela stöd eller inte. Jag vet av erfarenhet som publicist att det är väldigt svårt att recensera innehåll och att slå fast vad som är ansvarstagande journalistik, vad som är felaktig information eller vilseledande innehåll. Det är ingen enkel sak att göra. För att sätta detta i perspektiv är det sannolikt att de mediestödsregler som nu föreslås hade använts för att bekämpa antinazistiska publikationer under andra världskriget, där exempelvis den egensinnige Torgny Segerstedts Göteborgs handels- och sjöfartstidning löpande utsattes för politiska påtryckningar och varningar från pressnämnden för sin öppna kritik av Tredje riket, när resten av Sverige lydde parollen “En svensk tiger”. För att spetsa till det, vill du bedriva kommunikationsarbete, då måste du ta högkvalitativt ansvar och tillämpa strategisk tystnad. Parallellt med de återkommande försöken att stärka statsmaktens värderingsmässiga styrning av mediemarknaden återkommer även direkta försök att inskränka offentlighetsprincipen och medborgarnas tillgång till information. År 2018 framlade regeringen ett grundlagsförslag syftande till att neka vanliga medborgare tillträde till så kallade brottsdatabaser. Avsikten var att stärka skyddet för brottslingars personliga integritet genom att neka medborgarna rätten att hålla sig informerade rörande vilka beslut som fattas i svenska domstolar. Det som är meningen med offentlighetsprincipen är att man ska ha ett transparent, ett genomskinligt samhälle. I framtiden blir det kanske bara vissa studenter, journalister om de är fina nog och lite andra, men vi vanliga medborgare kommer inte kunna göra det här. Förslaget innebar i sin dåvarande form att man skulle upprätta en skillnad mellan exempelvis betrodda journalister och vanliga medborgare, vilket rättmätigt ledde till en kritikstorm som fällde förslaget i konstitutionsutskottet. Men precis som förslagen rörande ändrade medielagar har nu även grundlagsändringen gjort comeback i en historiskt oönskad uppvisning av legislativ “I won't take no for an answer”. Won't take no for an answer. Det nya grundlagsförändringsförslaget gör inte längre någon uppdelning mellan godkända och icke-godkända grupper rörande tillträde till rättsdatabaserna. Man vill nu istället göra en helhetsbedömning av varje enskild uppgiftsförfrågan för att kunna avgöra dess legitimitet. Denna formulering introducerar exakt samma typ av elastiska och subjektiva tolkningsmöjligheter som de värdedrivna nya mediestödskraven, och kritiken mot förslaget har även här varit massiv. Publicistkoncernen Bonnier avstyrker förslaget på grund av dess otydlighet. Göteborgs universitet betraktar avgränsningen som varken entydig eller hållbar. Stockholms tingsrätt betraktar förslaget som vagt och svårtolkat,
Sveriges advokatsamfund varnar för att helhetsbedömningar är problematiska då de medför betydande tolkningsutrymme. Justitiekanslern anser förslaget vara oprecist och att det öppnar upp för komplicerade tolkningsfall. Publicisten Schibsted anser att betänkandet skulle få mycket negativa konsekvenser för granskande nyhetsmedier. Sveriges Television menar att en förändring av denna typ utgör ett påtagligt ingrepp i yttrandefriheten för media. Och Svenska Journalistförbundet låter hälsa att det nya förslaget är om möjligt ändå sämre ur yttrandefrihetssynpunkt än det förra förslaget. Den huvudsakliga och principiella invändningen mot denna typ av inskränkning av offentlighetsprincipen är att den strider mot FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna, vilken stipulerar frihet att utan ingripande hysa åsikter samt söka, ta emot och sprida information och idéer med hjälp av alla uttrycksmedel och oberoende av gränser. Utöver dessa principiella och tolkningsmässiga invändningar drabbas samhället även praktiskt av inskränkningar av denna typ, eftersom till exempel den lokala journalistiken är beroende av rättsdatabaser för att kunna avslöja oegentligheter i maktutövandet, och företag får svårt att göra erforderliga bakgrundskontroller i samband med rekryteringen av personal till känsliga positioner. Föresatsen att förhindra sökbara rättsdatabaser för att istället tillämpa en subjektiv utvärderingsprocess av varje enskild förfrågan förutsätter dessutom på oklar grund att efterfrågan på denna typ av underlag kommer att minska om det blir mer svårtillgängligt. Ett mer sannolikt resultat är att både myndigheter och företag istället kommer att dränkas i segdragen administration av kopiösa mängder ärendeutvärderingar på hela samhällets bekostnad. Och på ett personligt, praktiskt plan. I Sverige är nästan all information offentligt tillgänglig. På gott och ont. Det är exempelvis hur lätt som helst att ta reda på vad dina grannar tjänar. Det är lika lätt att ta reda på vad de har för hund, vapen, bil och att se exakt var de bor. Hushållets sammansättning, deras telefonnummer, CSN-skulder. På vilken grund är det rimligt att just brottslingars integritet bör värnas mer än hederliga medborgares rätt att informera sig om någon i grannskapet är dömd för brott? För att ytterligare spetsa till denna rättighetsmässiga asymmetri, på vilken grund är det rimligt att brottslingar ska kunna ta reda på vad jag tjänar, medan jag inte ska kunna ta reda på vem som är brottsling? Dessa återkommande och djupgående försök att förändra medborgarnas möjligheter till att kommunicera och informera sig uttrycker inte huvudsakligen illvilja, utan representerar snarare en form av institutionell inkompetens, där man konsekvent tillåter ögonblickets uppfattade behov trumfa grundlagens principiella syfte, vilket är att överleva och stå över just de kortvågiga ideologiska och moraliska konjunkturcykler som präglar den tidsbundna, reaktiva politiken. För den otydlighet och de tolkningsmöjligheter som dessa förslag kritiseras för är ingen slarvigt introducerad bugg i systemet, utan dess definierande feature. För den politiska makten har allt att vinna på att introducera subjektivitet och godtycklighet i de system man vill kunna kontrollera. Det viktiga är att vi har ökad kontroll och vi behöver öka kontrollen. Vi ska ha kontroll, bättre kontroll, öka kontrollen. Men jag säger öka kontrollen, staten ökar kontrollen, politikerna också ökar kontrollen. Och ökad statlig styrning och en ökad statlig styrning. Vi ökar styrningen, skulle kunna öka styrningen, kan liksom öka styrningen. För upprättandet av ett korporativistiskt och nyckfullt nämndvälde skapar en symbiotisk beroendesituation där stödets mottagare tvingas försvara den ordning de gjorts beroende av för att inte förlora sina privilegier, samtidigt som bidragen gör det praktiskt taget omöjligt för utomstående perspektiv att etablera sig och konkurrera på lika villkor. Att på samma sätt villkora offentlighetsprincipen baserat på en subjektiv ändamålsbedömning kringskär inte bara medborgarnas möjligheter att hålla sig informerade, utan överför även makt från medborgaren till statsmakten, i en situation där all information slutligen villkoras utifrån ögonblickets godtyckliga politiska behov.
För vad som är hög kvalitet idag är morgondagens sekunda vara, och dagens moral och ansvar kan vara nästa veckas dödssynder. På precis samma sätt som Konrad Gessners önskan om att skydda samhället från skadlig information istället förvandlade hela verkligheten till en enda stor lögn av repression, inkvisition och tryckfrihetsförbud. Tycker du det är bättre att ha ett fritt, vildvuxet och frodigt informationsutbud än en reglerad, bidragsstyrd mediebransch? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är i farten? Har du egna erfarenheter av mediestödet och inskränkningar av offentlighetsprincipen? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Kom dock ihåg att alltid vara respektfull, även mot dina meningsmotståndare. Jag tolererar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att ni som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson, och jag anser att mänsklig kommunikation bör vara oberoende av både bidrag och stat. Tack för mig, och tack för att ni har lyssnat.